Här kommer den långa bollen då mot Godos. Samma Godos som tar emot skickligt. Godos släpper också mot Ojal. Det blir Felix. Felix för 1-0 syrianska. Han är behärskad när läget dyker upp. Dinko Felix. 1-0 för syrianska. Normannens tredje mål den här säsongen. Och syrianska tar ledningen i den 12:e minuten. Ja, briljant också av Saman Godos som släpper bollen i precis rätt läge. Men Dinko Felic alltså, hans tredje mål för säsongen. Bra gjort av Felic. Väldigt bra till och med. Sticker också ner bollen. Här har vi Godos som spelar osjälviskt. 2-0 för syrianska. Samuel Aziz som kommer in och har ju knappt varit på planen i två minuter. Eller något sånt där när han gör 2-0 här för syrianska. Ingen offside. Och då kan Godos forsa fram. Testar skottet. 3-0 för syrianska. Ja, vilken uppvisning. Saman Godos. Nu har han gjort mål också i den här tillställningen. 3-0 för syrianska. Matchminut 66. Ett fint spel här från hemmalaget. Boom, kan han fånga upp. Mijaljevic är ledig där inne för en stund. Och sen styrs den här bollen in i mål. Ja, det blir till ett självmål. Det är väl Liljestrand där inne som har oturen att styra in det där inspelet från Carl Boom. Godos som nu tar in frisparken. Där inne skarven. Här kommer 4-1. Sonny Karlsson. Ja, då har syrianska den där trygga tremålsledningen igen. Sonny Karlsson med sitt sjätte mål den här säsongen. Ja, det är en ny passning från, ja, ni vet vem, vid det här laget. Saman Godos naturligtvis. Tredje målgivande passningen. Och sen Sonny Karlsson som vinner duellen där inne. Hans sjätte mål för säsongen. Har alltså ett förflutet i utsikten.